Herr talman, 6955 dagar, 6955 nätter. Så länge har svensk-eritreanske journalisten Dawit Isaak suttit fängslad i Eritrea utan rättegång. Han har inte fått träffa sin familj, ingen advokat och inte heller några diplomater under tiden. Rätten att uttrycka vår åsikt tar vi här för given. Men på andra håll i världen kan du få det inlåst i 19 år. Den eritreanska regimens grymhet, förtryck och kränkningar av mänskliga fri- och rättigheter saknar motstycke. Dawit Isaak är europeisk medborgare. Hans sak är Europeiska unionens sak. Det är EUs skyldighet att göra allt för hans frihet. Det är en högt prioriterad uppgift för EUs utrikeschef, för herr Borrell. Europeiska unionen måste öka trycket på Eritrea för att släppa Dawit Isaak och alla andra samvetsfångar. Media och yttrandefriheten måste respekteras. De senaste åren har Eritrea fått många miljoner euro i bistånd från EU. Detta måste stoppas. Våra gemensamma resurser ska aldrig finansiera diktaturer och förtryck. Men det finns hopp. Dawits dotter Betlehem berättade i somras att hennes pappa lever. Hjälp oss nu att få hem Dawit till sin familj där han hör hemma. Free Dawit now.